MSI:s bås här på Computex 2023 är fullsprängt av såväl produkter som människor. Väldigt knökat om man säger så. De visar upp allt ifrån gaming-laptops till moderkort till grafikkort. Men mycket är ju lanserat sedan tidigare. Men någonting som inte är det, det är det här. Vilket är ett koncept som MSI kallar för Project Zero. Och det här är ju verkligen en trend som vi har sett. Gigabyte gör det, Asus gör det och självklart ska även MSI göra det. Och Project Zero syftar då på att det finns inga kontakter på framsidan av moderkortet utan man har istället placerat dem på baksidan. Och då, vi kikade ju tidigare exempelvis på Asus koncept där de även hade tagit det så långt att de strömmatar grafikkortet genom moderkortet så man inte behöver ha kontakter där. Riktigt så långt har inte MSI gått men de har definitivt flyttat alla kontakterna till baksidan. Det är strömmatningen, även front panel connectors, alla USB-headers. Det är mycket kontakter och som ni förstår när det blir på det här sättet med fullsprängt med kontakter runt om så blir kompatibiliteten med chassin lite krångligt. Och därför har de också tagit fram ett specialchassi som också är i samma projekt. Där tanken då är att det faktiskt finns utskuret exakt där de här kontakterna dyker ut. Så jag gissar på att MSI vill att man ska gå in i deras ekosystem lite mer. Och man köper chassit från MSI, man köper moderkortet från MSI och så passar allting ihop. Och så får man ett väldigt, väldigt clean bygge helt enkelt. Och det de demonstrerar här ser onekligen väldigt trevligt ut. Just det här moderkortet här, det är ett MicroATX-moderkort med B650-styrkretsen för AMD AM5. Men jag kan väl tänka mig att det skulle gå att implementera på andra modeller i framtiden också. Det här är ju fortfarande ett koncept, men jag gissar på att det är någonting de kommer ta till marknaden någon gång. Men de vet ännu inte exakt när det kommer ske.